Det som jag tycker skiljer, det som jag tänder på i musikal är när det har en bra historia och så mitt i allt djupa så också blir det lite underhåll. Hey, slapp och slita. Om jag var en diddle rik, diggy-diggy-diddle-diddle-man, jag skulle bygga mig ett hus med en massa rum just i mitten utav stan, med koppartak och en spira vår herre frälst. Och med en lång, lång trappa som går dit upp, och en lång och ner en likadan. Nej, och en som går på sniskan vad som helst. På gården skulle jag... Kostymör Lena Lindgren visade bilder för mig på Chagall-hustak som var inspiration dels för henne men också för Ronny. Och de här hustaken utgick jag ganska mycket från när jag gjorde den här bilden. Så att det här är helt enkelt en helt tom stad som en massa människor har flytt från. Och ensam kvar är en spelman på taket. Slapp och slita ut mig. Om jag var en biddle-liddle-rik-diddle-diddle-diddle-man. Min fruga golde, hon skulle ha dubbelhaka precis som rika fruar har. Och bjud till fest med dukade dignande bord. Och som en påfågel hon skulle få kroma sig. Och ge tjänstefolkets svar. Finns förnäma och bestämda ord. Och alla pamparna i stan ska komma fjäskande. Och be om råd som om jag var. Men Jesus har de ord. Jag blir en berad eller tänje. Vad tror du om att det tänje? Frågor som inte ens rabbin skulle tro. Bye, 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 bye. Det betyder inget om svaret mitt är rätt eller på tok. Är man rik, tror alla man. Hey, come on.